Anton. Peter. Jag filmar. Den är tung. Ja, den är nog rätt fin. Som sagt, det kanske bara blir större och större. Ja, den är fin. Det är fan dagens bästa, så. Ja. Den är som min. Go with. Har du ingen ner i kylsen? Ha? Har du ingen ner i kylsen? Nej. Jag kör ett fin. Ja. 8 kyl. Och jag är lite större spön där. Än den där borta. Ja. Jo. Har du sett den, Jocke? Nej, jag har inte sett den. Jag har sett lite på den. Säg, inte på sig. Nej, jag ser solen. Håll. Alltså, den gör ju så stora salvor. Ja. Men den ger. Det kan nog vara... Den är väldigt stor. Ja. Det är synd också, det är väldigt seg. Alltså, den är tung. När jag känner det så försöker jag. Kanske en fällmål. Ja. Alltså kanske en... Wow! Så jävlar! Fan, inte kloka där. Får du ta någon? Så. Nej, ta inte! Ta nu först. Är det fyr? Du måste dra upp lite för mig. Vad tror du? Ja, det ser ju... Ja, det var rätt fint. Jag ska ha en femma, vet Kroken sitter ju i sig då. Jag sitter ju så bra på det. Inte så bra på fingret. Åh oh, jävlar! Oh, nice! När du? Fan, vad bra! Kanske tack för moppan nu. Ja, vad lång jag var. Den här lilla sjöjärven. Den här stannar. Det är mycket större. Sen länge är det. Det satt en krok till i den. Den här? På sidan. Den här? Ja. Jag trodde... Jaha, det var din krok då. Ja, de bara två satt och åh, så här. Då var det ingen. Så vill du inte vara här och köra jättekäckligt. Ja. Ja, det är... Ja, femma i alla fall. Ja. Ja. Kan det vara större? Jag är just på 5 och 3. Nej. Jag har 4 och 7. 6 och 5. Ska man ha Jag vet inte. Ja, där känns du. Tycker ni? Det blir så bra då. Går det? Inte. Vad fan är i båda? Ja, Peter, du undrar.